Support. Det right, vara... snart dags. Jag måste ju ha fått någon sån här strafftid eller någonting där för att jag tjuvstartade och tänkte nu får den jäveln stå kvar ett tag. Vem tar tid då? Nej, nej. Bra. Märkligt, en minut. Det brukar alltid vara som 8-10. Ja. Det känns lite overkligt. Jag ska starta snart. Slutar vi trampa? Det behöver du inte säga nu, Rine. De fattar det. Vem är det jag är med och får säga till? Jag och Tom. Men sitter du på trainen nu, Johan? Nej, du inte va? Nej. Han hänger i bar. Han hänger i baren. Ja, okej. Okay. Har vi en minut kvar. Det brukar vara så tomt i målförhållande eller i startförhållande när man brukar starta annars. Första sekunder. Vad ska ni ha för målvatt då, Reina? 30 sekunder. Vad sa du? Målvatt? Ja, när du drar. Jag drar upp i 40-41. 20 sekunder. B, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Då kör vi igång. Då trampar vi på. Kör vi. Oj. En som är efter. Jag kommer. Jag är fatt om 5, 4, 3. Det är bra, uppåt led nu. Bra, Adrian. Så, kontakt. Ja. Det är det han. Nu gäller det nog att få upp farten här när det går lätt ner för. Jag har med den med en gång. Så tryck till här nu. Ja. Ja, nu upp i 62, 63. Super, tack. Du har inte mer för. Han är böjd, jag visar. Då är det cykla 5, 2, kör! Det är 6 stycken, va? Yes. Ja. Ja. Jag hade första backen här. Jag kommer 5 nu då. Alla 4 kommer då. Är det bra?
Yes. Här. 11%. Ja. Ja. Får vi backa ner strax. Upp med farten här nu då. Tryck till allihopa. Vi får åka. Få upp med fart. Du har över 5,5 där inne. Kom igen. Tryck. En liten lucka ner. Nu är framme. Yes. Supertucka. Börja cykla. Vi väntar in er. Vänta inte jag. Det går inte min ner på. Vi kommer nu. Se jag kommer. Ja, kontakt. Kommer. Kör vi. Andra backen. Bort in i backen. Bra. Här är det kortare. Börja brant. Så planar ut. Lugn på din så du bränner dig. Ja. Var med? Ja. Det är bra. Upp och ge dem draft där nu, Adrian. Bra. Gå om där, Adrian, direkt och täpp. Så ja. Ni kan ligga 3-4 meter från varandra. Ingen fara. Få lite gummisnod. Bra. Det är bra. Bra jobbat. Bra kört. Budin och Michelle, tryck till där nu åt. Supertack. Min jävel går ju alla med på noll. Det är bra, rulla om varandra bara. Bra, Clement. Bra, fortsätt håll folk på fart där, snyggt. Klart, klart. Bra. Kommer Reino ta över alldeles strax. Är du klar, Clement, ta över. Tack, bort. Tack, gud. Det är en bra.
Bra. Ja, starka ni gubbar. Bra jobbat! Adrian, upp efter dig och täpp till där, Adrian. Så det blir luckan här. Yes. In efter Adrian där nu, Clemens. Perfekt. Och försöker ni hålla er bakom de tre där och ligga på rad. Låt ni dem ligga på en rad där. Så det får ligga ute i kanten på draften. Ja, Leine backar. Adrian tar det. Ja. Fortsätt bara håll farten och så slår han av det. Clement. Perfekt. Bara ligg där bakom lugnt. En sekund, Adrian. Jag ska klämma en tärning. Kom igen. Bra växling. Snyggt. Ska vi köra 30 sekunder var? Vad tror du om det här? Är det lagom att dra det? Ja. Vi testar lite här nu. Reine går upp nu. Reine upp och drar. Adrian upp och tänk till där. Clement sjunker där. Måste du vara med och täppa nu? Adrian. Yes. Kommer upp för att backa här. Vi tar det lugnt i dem så vi fixar dem utan problem. Vad ska jag skaffa? Adrian, nu ligger ni tre på rad, Adrian. Då går du upp där och täcker. Jag tror det är Adrian. Nej, det är Clemens här. Då går du upp och täcker till där så att inte de andra skriåkarna behöver göra det. Snyggt. Ta det lite lugnt nu. Jag brukar säga att det är inte här man vinner upp för, men det är här man kan förlora hela tiden. Man kör för hårt. Adrian, tappar du lite? Upp i kapp där istället. Anna. Upp där och täpp åt fyråkarna, Adrian. Tack. Det är tungt. Hur mår du, Adrian? Hur känns det i kroppen? Ja, inte jättebra. Han ligger där upp. Jag stänger till. Ja, jag vet inte ifall du väntar taktiskt eller ifall du var trött. Nej. Jag förutsätter att du aldrig blir trött. Uppför. Jag känner se vem är den starkaste i åkaren, hur känns det? Den känns det bra. Sen i andra se. Ja, okej. Men det är på gränsen. Ja. Vi kör lopp.
Vi är snart uppe över den här backen. Nej, jag måste ge mig, grabbar. Okej, okay, då. Vi kör en sista. Det är väldigt utsträckt nu. Jävligt bra. Ja. Ja, vi glider på mina. Och din, häng på nu igen. Häng på här. Han går igenom. Han går igenom på mig. Jag ligger lugnt nu och väntar in er. Det är lucka. Jag måste vänta in. Tack, Adrian. Bordini. Bordini fatt. Kör nu. Är du med? Nej, det är så ordentligt att backa här för att dra. Jag kommer. Du är med? Ja. Bra, gubbar. Det är bra. Så. Nu har alla med. Nu går Clemens fram här i 30 sekunder. Inte meningen. Jag glider. Du behöver inte köra skiten nu då. Så nu byter vi här. Här är inne, gå upp. Ja, gå upp nu. 3, 2, 1, ger upp. Har ni mitt ljud, gubbar? Ja då. Tänk på att det räcker att en tarn så att ni inte går upp alla fyra på led och ska lägga upp på ljud där. Nu försöker vi ha placeringarna. Lägg i C-åkarna längst bak och B. Vi måste få lite ordning på det här nu. På ett A, B-åkarna. Jag går in och stäcker den borde ni framför den. Ja. Jag stänger den. Ja, bra. Snyggt. Nu kör vi på led och det gör inget om det blir 2-3 meter och sådär. Jag tror att det är bra. Är det kontakt bakåt? Jag ser det inte. Ja, det är kontakt. Ja, det är bra. Det är kontakt. Ja. Vi ligger för ett led nu. Ska vi skicka upp Clemens och byta av regnen här nu? Ja, tack. Kom här då. Släpper du bara av nu så att du inte behöver öka så mycket. För nu ligger ni på så ett jädra fint led. Du måste ta en skärmdump nu. Det är bra, Clemens. Ligg där i 300-320 watt. Byter du om 5, 4... Tre. Kan du bara gå upp, Reina? Två. Ett. Nu kör Reina. Och ni andra håller era placeringar. Och det är in mot Kjell och sen Bäckström. Jag går upp i ryggen på honom så länge bara. Ja. Så är du redo upp och dra igen. Du har kommit väldigt långt bak.
Kom igen gubbar, det är jättebra. Bäckström, tar du en förning då så det regnar på vila? Ja, jag kan göra det om man vill vila. Ja, gå upp och ta 5-10 sekunder bara. Sen efter kommer Modin och tar 5-10 sekunder. Och så tar Michel också 5-10 sekunder. Och sen efter Michel så kommer Clemens där. Ja, då släpper jag av. Ja, kommer Bodin. Gå upp och ta en förning. Kort, sen kommer Michel. Säg 5 bara där uppe så vi vet när ni är klara. Ja, Bodin 5. Michel kommer. Ja. Kommer Michel. Efter Michel så kommer Clemens där och lägger sig. Efter Clemens kommer Adrian och bara går upp och vänder. Yes. 5 sekunder. Ja, kommer. Jättebra. Då kommer Clemens efter det sen. Sen kommer Rein, Adrian och så kommer Reine. Okej. Okay. Och så tänk på de här placeringarna nu som jag sa så ligger ni på led lite mer. Skitbra. Så släpper han fram. Jättebra snackat. Adrian går upp och kör. Måste vi reda upp situationen här, att ni får bara gå runt C-åkarna, ni behöver liksom inte dra, men ni kommer runt. Fem sekunder. Ja, Reine tar. Bra Reine. Bäckström ligger efter sen. Sen Michel och sen Bodin. Och sen Clemens. Nu ligger ni jättesnygg, och så håll den här raden nu då. Så tänk på det här, man ska ner och lägga sig sist hela tiden. Så får vi ordning på ledet. Skitbra. Jättebra Reine. Bäckström ligger med jättefint. Så där man ska ligga som Bäckström gör. Kolla vad föredömligt. 2 meter ifrån hela tiden. Michel med bra. Bodin med bra. Sjåkarna ligger med skitbra nu. Ja, det är så läckert nu. Ni ser ju själva nu hur fint ni ligger. Vilken draft ni har. Reine backar hela bak. Vägen bak. Och Bäckström kör bara en förning. Så att han hinner komma bak i ledet. Så håll ordningen på ledet hela tiden. Ja, men kör, kommer du kan släppa. Ja. Jättebra, slår du av. Ser du gå ner. Ja, Michel.
Adrian slår av helt. Sorry, gubbar. Var det? Ja, det är bra. Var det med att jag fick några förningar till? Jag har kämpat, Adrian. Ja, Reine kan gå upp och ta en förning igen. Ja, det var Reine. Ledet. Och Clement gör sig färdig efter dig sen. Ni håller ihop. Clement, upp och lägg efter Reine. Gå in emellan. Michel, då är jag. Slå in på mig. Ja, Bodin ligger bakom sen. Sen Bäckström och Michel. Nyck. Fan, det var inte. Här kommer Clement. Här kommer. Jag missade att det blev lucka, sorry. Det är lugnt, jag har täpper den. Nej, det tar de lätt här. Här har vi grejnet. Kontakt då. Bra. Kör ett tag till. Men Clement, lägg dig på hjulet där bak istället för att ligga och ta vind hela tiden. Bra. Så, och du trampar mindre istället. Så du håller dig där bak. Ja, Reine behöver backa. Bäckström går upp och vänder. Och Michel kommer efter, sen Bodin och sen Clement. Kan du släppa av? Ner och lägg dig sist Reine bakom Clement. Jag bara går rätt in. Han släpper av. Gå ut på tack. Vad fan hände med Clement där? Han gjorde en usväng. Han gjorde det för mig också. Jag måste kolla inspelningen sen. Jävla skit. Vad är det när han inte går ner, när han släpper vatten? Vad har man då för problem? Inte tillräckligt snabbt. Vad tappar vi? Trampa lite hela tiden allihopa. Reine kommer lite fart här. Clement, ta över. Ja, det gör jag. Ja, det är med. Ja, vi är med allihopa. Nej, jättebra hastighet. Nej. Håll i den. Bra, Clement. Det är 1% upp för det här, så det behöver inte gå fortare än så här. Första backen nu här. Sista gången ni ska göra den. Kom igen nu. Ja, kom igen. Mindre än ett förfår. Du ser, det är knappt ingenting kvar. Nej. Snart är det över. Snart är det över. Vi ska bara fira det nu. Kom igen nu då. Nu backen. Ta det lugnt här då. Clement håller koll på gänget bakom där. Reine håller farten upp här. Det var 3,5 tänkte jag. 3,7 orkar ni ser ut som. Ja, det är så. Är det bra? Gör vi det. Ja. Skitbra Bäckström.
Kolla dina vattar. Jättebra Bodin. Häng på där nu så du inte tappar luckan. Kom igen Bodin. Jättebra. Får vi vara smarta ut och ner för. Kom igen Bodin. Clemens, släpper du till där? För länge, skitbra. Håll de här vattnen lite till och sen tryck till det sista innan. Kom igen Bodin, börja tryck till snart här. Du får med dig farten ut för. Inte släpa. Kom igen Bodin. Alla med, kom igen nu. Kom igen nu. Vi får upp till bänden här. Vi trycker på här och håller farten. Kom igen nu. Det är bra Bodin, tryck till. Nu trycker alla till här till för upp farten. Kom igen. Michelle också. Bodin, Myrsel, Bäckström. Alla ligger under 3,0. Så ni har lite till att ge. Det är mycket supertack, man. Hoppas den kommer in nu. Ja, det ser bra ut. Clemens ligger bak och är beredd att ta det. Nu tar vi likadant igen. Ytterligare. Ta er tempo upp det här nu. Då får vi se vilka det som orkar. Men Bäckström, får du nog trycka till lite om du ska med. Det är jävla klart. Och det är nog Michelle långt fram där. Kom igen Bäckström. Vi åkarna kommer att komma med fart bakifrån här. Så var beredda. Ta fram lite Clemen. Alla med? Alla med. Alla är med. Kontakt nu. Kom igen. Ja. Öka farten. Clement kommer komma bakifrån här. Trycka till er i hjälp och ta med sig farten. Ja, jag behöver ha någon. Vi täpper till. Täpp till dig, Clement. Kom igen. Lucka längst bak. Ja, då, nej då. Clement får komma och ta den. Kom igen, Clement. Vi åker, de får jobba nu. Jag kan inte se vad vi har. Kom igen. Kom igen. Skitbra. Det är vila strax just. Kom igen. Tryck till. Snyggt, 42 km i timmen. Tryck till mer, det där ska du i kapp. Upp med vatten. Riktigt bra. Michelle och Sivåkarna sitter med jättefint. Det är bra, tjocka Sivåkare bara flyger för att bli åkarna. Häng på där, bra. Ja. Snyggt Bäckström, kom igen. Om jag var kunde få att det är supertack. Ja, jag ser det, du har tungt har du. Helvete. Ja, Reine fixar det här. Ta det lugnt där bak, inte panik. Nej. Det är med nu. Är du uppe och hålla fart igen? Vem ska upp och köra? Det regnar nu, jag har fått vila lite. Clement lägger sig bakom regnen nu. Som Bäckström, Michelle och sen Bodin. Då har ni fan i kroningen. Ligger ni inte på led så kommer regnen öka 30-40. Så ger det så här. Det brukar funka. Bra Reine. Säger du bara 5 så kommer Clement att ta över där. Bäckström går in och lägger sig bakom. Nu är det platt ett tag till här.
Ska vi hålla farten? Nej, tänk så mycket bättre och skönare det känns idag än vad det gjorde förra veckan. Ja. Jag släpper av så jag kommer aldrig in igen. Han börjar bakom. Yes. Clement är redo. Ja. Bra fart där, 43-44. Det gick på led. Upp och kör hårt när det dras ut igen. Kom igen. Går det in? Ja. Bara 10 kvar. Är du snart i mål? Ja. Ja, Bodin släpper de 5. Ja, Reine kan gå upp igen, ta. Rulla sig. Okej. Bra, Reine. Jag lägger mig ryggen på en. Bra, Bäckström. Går det, Clement? Kom igen, du måste täcka hjul här nu. Ja, kom igen nu, grabbar. Vi går in, killar. En sekund upp här. Jättebra tempo. Kom igen nu. Ja, det är det, Clement. Du kan vänta nu. Kan du trycka till? Jag ligger på 2,3 watt kilo. Då kör vi här framme. Häng på dig inne. Han drar det. Det är luckan till Bodin på. Ja, Reine behöver vila lite grann. Yes, som kommer. Vänta in. Vänta in Stefan lite. Här kommer Reine. Ja, Stefan är så egentligen. Sorry. Har vi tappat något eller? Ja, ja. Ni är bara 4 stycken så häng in nu. Vänta på mig. Jag har inte mött upp här. Bodin. Måste alla 4 mål. Du måste vänta in Bodin. Bodin, du måste upp. Det ligger 2,0. Du får lägga dig på 4 till ett tag. Det var en liten backe här. Sen är plattad ut. Det är platt nu. Kom igen Bodin. Du måste ta allt på en gång. Det går inte att ta lite i taget sådär. Jag vill ha vila. Bara bita in Michel. Så nu börjar det. Michel, nu har ni. Stefan här. Jag kan inte gå ner på båda. Jag har ingenting. Nej, det gör ingenting. Bara håll er tempo. Håll er tempo, ligg på led. Jag går upp och drar en stund. Ja. Kommer de? Låt dem gå bara. Håll er. 3,5. Ja. 3,7. Passa på och återhämta er lite här nu. Speciellt Stefan. Jag kan inte pola fram ändå. Rätt snygga tröjor de hade. Ja, jag såg det vid starten. Men jag tyckte de var snygga faktiskt. Blandade nationaliteter. Både britter och blandade. Vi har ju ukrainare i laget så. Ja. Om det ska vara så noga. Kom igen nu, 10 meter. Har jag 5 upp? In på 5 i alla fall. Det är bra, Bodin. Du har det här. Det är lite lugnt, jag väntar in där. Nu följer vi Bodin här. Åh ja. Det är 92 i puls. Du jobbar i alla fall, Bodin. Härligt. Det var bra. Snart är det platt. En till. 8 kvar. Det är bra. Ni ska inte bränna er här. Ni är jättefint ihop nu. Kom igen. Nu ser det riktigt bra ut. Reine, dra inte för hårt när du uppe. Tänk på det här med Bodin. Lindin, tänkte jag säga.
Så ja. Nu följer jag dig på din här. Jag har fått ner pulsen till 190, det måste vara fram. Starkt kört. Mycket starkt kört. Kämpa, kämpa, kämpa. Snart uppe. Försök att hitta rytmen nu. Du ligger 250 watt och 400 watt. Försök att lägga dig emellan där någonstans. På dig. Ja. Bara få rytmen. Ni har ett lag att jaga nu. Kom igen. Det är det vi vill ha ju. Ja, tack. Nej, vi sätter fram den. Ja. Måste du täppa på din 500 watt och sen 110 watt. Det flyger väldigt mycket upp och ner. Nu får ni vänta in på din lite grann. Ja. Det är inte så mycket uppförsbackar på. Vänta där för att jag ser till. De är på gång. Och ligg kom igen, 3,0 Bondi. Håll där. Jävlar vad han hoppar i vatten, så är det fel på hans mätare eller? Jag vet inte. Det ger sig märkligt. Det ligger 110 watt, sen 400 watt och så håller du på sådär. Kadensen är igen när man tittar då. Han är kontakt 5, 4, 3, så. Han är kontakt nu, kör. Kör, kör, kör. Jag klarar på lite. Nu är det absolut sista här. Nu är det bara platt. Kom igen nu. Det är när jag går upp och drar. Ja. Jag släpper av ända bak. Har du med allihopa nu då? Ja, inte riktigt Reina. Inte riktigt. Jag väntar lite. På min bild i alla fall. Kontakt. Det är kontakt. Kör, kör, kör. Kör, kör. Kör det 30 sekunder nu, turas om. Jag tror att Reine kan gå upp och ta en lång förning och behöver inte köra så hårt. Nej. Precis. Reine går då. Ja, och så ligger du under 4,5 där. Bit i där, kom igen nu grabbar. Gå på täppte. Så där, jag ligger där strax över 4. Skit på Reine. Kom igen. En kedja då. Och du måste ta det i mål nu, det är bara 4 kvar. Ja. Mm. Och det är precis lägger dig sist där. Bara bit i. Det ligger bra kan, nu. Kan Bodin gå in på tredje hjul så han har honom bakom sådär? Växer han ut som ett ark? Ja. Kan han få göra? Jag går upp. Ja. Som tvåa då. Jag släpper av bakom så ni kommer på ett led. Det är lite uppför nu, det är därför det går lite långsamt. Kom igen. Bra kört här nu. Byt in yourself, det är bra. Bra Reine, ligg kvar så här, inte över 4,0. Yourself, kör om. Täpp den luckan. Hod in, kom igen. Bit in nu när han täpper här. Jag bara hänger kvar på din. Det räcker, så. Det är bra. Bara bit honom i röven. Perfekt, ni är full kontakt nu. Ligg så nära du kan, så sparar du mental energi. Så, ja. Ni är en pil nu, kom igen. Så, ja. Bra Bodin, det hänger på dig det här. Du gör det skitbra.
Måste man alla in i mål här nu. Bra Michel, att du drar in honom i mål. Snyggt, ligg kvar så där nu. Det Reine kan hålla, ligger under vatten strax under fyra där nu. Mata på så här Reine. Kom igen. Så ja, kolla. Så här ska det se ut. Ta det lugnt, där ligger de här förningarna. Bra, nu glider ni in bakom. Nu är det en pil igen. Snyggt. Bara ligga där och hålla igen dig nu. Då sitter alla med. Snyggt. Det här är optimalt nu. Lite nerför, så håll i farten nu. Reine han kör, bara håll honom. Reine ökar lite, ni andra behöver inte öka. Kommer han upp som tvåa där, nu får jag vila lite. Ja. Reine, slav lite, inte så hårt. Här upp. Ja, Bäckström, får du ta ansvar här, nätverka. Så, full kontakt. Fortsätt att ligga på led. Michel, lägger du bakom Bodin där. Så att vi har någon som kan täppa till ifall han tappar. Snyggt. Och så ligger ni på led sådär nu. Bra, håller vi planen. Du ligger bra vatten när det är 1% upp för dig. Skitsnyggt. Både in fick du någon personlig rekord där och lite blommor och ballonger. Men in på ledet igen. Hur långt har ni kvar? 3,5. 3,5, skitbra. Det är 3,5 plattor och så går nästan lite ut för till och med, va? Bra Stefan. Michel, täcker du den? Ja, men Stefan har draft den så länge, så ja. han trycker till lite här nu. Han har gått ner i puls till 184 ju, så att... Ja, du trycker till där på din. Kontakt Reine, så det bara fortsätta. Ja. Kom igen nu, sista här för mig, grabbar. Skitbra. Det är så bra mot dem som kör om i det här. Fortfarande bra för allihopa. Både innehåller metrarna bra. Ja då. Michel lika så, jättebra. Liten lucka, 2-3. Jag går förbi. Ja. Häng på Michel då. Snyggt, det är sådär du ska göra Michel. Det är top notch. Och Bodin är med där nu. Lite i sista nu här. Kontakt om 3, 2, 1. Kör. Bravo. Nu är 2% nedför. Bara, nu kan du ta i lite mer, Reine. Nedför. Ja. Inte då?
Du, teoretiskt så skulle du kunna gjort det. Jag har jobbat på dina. För 12 minuter. Ja. Teoretiskt. Ja. Praktiskt 12 minuter. Här är kör skit bara inne. Får ta allt på dina axlar. Späda. Vi tar oss imorgon här. Ja. Sträck på ryggen. Andas. Kom igen. Men gud vad bra fart. 48 km i timmen. Ni ligger till jättebra. Har någon momentum så upp och byta av. Jag tänker på Bäckström. Kan du byta av regnen lite stund bara? Jag kan byta. Jag kan åka lite slut. Det är två andra som har piggat mig. Ja. Hur långt han är kvar? 1,2. Kom ihåg nu här nu att ingen får ju tappa direkt. Vad jämnt. Sista man här Adrian nu så att vi liksom alla ska in i mål. Yes. 1 kilometer. Reine kan dra. Han går nu Reine. Tryck Bäckström bara lite grann så tar Reine över strax. Du behöver få upp farten. Ja, här kommer de till det. Ja, bra växter. Reine, byt upp lite fart. På det inne byter du fast. Ja. Jättebra, jättebra. Nu får alla bara byta sig fast. Det finns inget annat nu. Snyggt. Jättefina valt på alla. Det är bara ända in i mål. Sen är det färdigt. Kom igen. Ni ser målbanden där framme. Reine, ligg där mellan 4,5 och 5. Ni andra 3 och 7. 1% upp för 2. Så att 42 km i timmen är jättebra. Fan vad bra. Kom igen. Snyggt Reine. Kom igen då. Håll ihop. Kom igen. Kom igen då. Bravo. Bravo. På målgång. 50, vad står det? 50 och 15 ungefär va? Ja, kul. Bra har kämpat alla som tröcks in i målet. Vilken puls på Bodin. Jaha, vad kör du på?